Först ut i vårt 4G router-tester LR77 från Advantech B&B Smartworks. Det här är en router som när vi plockar upp den ur kartongen så kan vi nästan redan från början tala om vilken typ av prestanda den kommer få om vi har en bra 4G-täckning. Och den här routern ger prestanda runt 36-38 megabit per sekund som du ser i det här diagrammet. Och den här routern den är extremt stabil och välpresterande router som ger en stabil uppkoppling för maskin-till-maskin-kommunikation. Fungerar fordon, fasta miljöer. En pålitlig router som vi redan från början kunde placera in ungefär hur bra den skulle prestera. Jag tycker det säger ganska mycket. I årets routertester så kommer vi sätta upp alla routrar på en hastighetsskala som går från 30 till 110. Och först ut är vårt 4G routertester LR77 som placerar sig runt 30 megabit per sekund. För mer information om den här routern besök vår hemsida www.indoo.com.